Okej, det här är min första videoblogg. Jag är lite nervös och jag vet inte riktigt hur man gör sånt här. Jag säger så. Jag tänkte att jag ska svara på 30 frågor, tror jag att det är, om mig. Så ni får lära känna mig lite grann och veta vem jag är. Så vi kör. Okej, fråga 1. Numero uno. Hur gammal är jag om 5 år och hur tror jag att mitt liv kommer se ut då? Om 5 år är jag 25. Jag tror, det är svårt att veta, men jag hoppas väl att jag har hunnit resa en hel del. Att jag har ett jobb som jag trivs med och att jag vet vad jag vill bli typ, eller jag vet vad jag ska göra. Och sen hoppas jag att jag och Ronny har på G med barn och där sa det. Jag hoppas om 5 år hoppas jag att det är dags för en liten baby. En bebis. Fråga 2. Hur lång är jag? Jag är 1,56,7. Så jag är så kort. 0,7. Den detaljen är viktig, tycker jag. Eller man får välja om jag är 1,56 eller 1,57. Fråga 3. Vad är min favoritplats på jorden och vad är mitt drömresemål? 2 frågor är en. Min favoritplats på jorden är Italien, skulle jag nog säga. Alltså Rom är ju, ligger varmt om hjärtat, men också typ Amalfikusten. Och sen såklart är det alltid härligt att vara hemma där jag växte upp i Stormellasa. Det kommer ju alltid vara en favoritplats. Mitt drömresemål är, ja, alltså jag har ju varit i New York och i Florida i USA. Och jag har varit så jävla imponerad av New York, alltså det är så maffigt, så dit vill jag åka igen. Och sen kan jag tänka mig att typ så här San Francisco eller LA är riktigt coola ställen. Sen, alltså det finns så många platser. Ja, men vi tar väl där då. Det blir drömresmålet. Fråga 4. Den sämsta resan jag har gjort. Alltså jag har inte varit på någon så här jätte... Just det. Jo, det var faktiskt när jag skulle åka till Rådås med my BFF Agnes, hon som också filmar. Och en tjej som heter Emilia. Och efter typ, vad var det, 1,5 dygn typ. Så typ. Var det ett gråtkalas och alla ville hem. Det var, alltså, det var... Vi sa väl att det inte var som vi hade tänkt oss, men egentligen var det nog kanske... Alltså, för min del i alla fall så var det nog mest att jag längtade hem till Ronny. Så det var väl kanske ganska bortslösade pengar, kan jag tycka. Men man lärde sig någonting. Åk inte till Rådås utan att jag tänkte göra det första dagens. Nummer 5. Vilken film såg jag senast och vad tyckte jag? Oj. Nu är den enda filmen jag kan komma på var när jag var på bio för typ någon vecka sedan. Nu kollar jag på Suicide Squad. Alltså jag kommer verkligen inte på någon annan film. Så jag kör på den. Och den är... alltså den är så bra. Det är verkligen den bästa filmen. Jag älskar Harley Quinn nästan. Så kolla på den tycker jag. Och helst på bio också. Nummer 6. Föredrar jag att ringa eller smsa? Ja. Alltså jag är ganska så urdålig. Ganska urkass och... rätt så sämst på svara på sms. Jag nickar där bakom. Men alltså grejen, jag har inga problem att svara på sms om det är så lite kort typ. Hej, är du här snart? Eller hej, är du på väg? Eller är där om 5? Eller du vet sådär. Då svarar jag, du vet, ni vet, sådär.
Du vet. Nej, så alltså korta grejer, smsa då är hon alltså ringa, då blir jag irriterad. Det är smygt irriterad. Och ringer man, nej, om man vill någonting mer, typ om du ska skriva en bok med killproblem till exempel, då är det bättre att ringa. Om inte jag svarar, om jag jobbar till exempel, så ringer jag upp när jag kan. Jag vet, skitdålig kompis. Ja, mycket saker i huvudet. Nummer 7, hur ofta träffar jag mina föräldrar? Egentligen alldeles för sällan, faktiskt. Jag skäms lite. Men, alltså vi försöker väl ses så ofta alla har tid, liksom. Alltså hela familjen. Men alltså, jag vet inte, vi allihopa är så, har så fullt upp hela tiden. Vi jobbar väldigt mycket, alla i familjen, och har mycket runt omkring. Alltså hela familjen är sådana som gillar att ha många bollar i luften, liksom. Så då, det blir liksom att alla, det är alltid någon som inte kan, typ. Men mamma och pappa är den jag ser minst, tyvärr. Men jag ska ta det. Men kanske 2 gånger i månaden. Jag vet, dåligt. Nummer 8. Vad är min favoritlåt? Alltså, alla låtar är med i min tider, typ. Och alla låtar med i Kasta. Det är liksom, it's the shit. Nummer 9. Vad var jag rädd för som barn? Alltså, jag hade en period när jag var jättefascinerad av vampyrer. Och jag var där ända upp i tonåren. Men det var en period också som jag var så fascinerad av dem och kollade på så många filmer med vampyrer och typ läste på om dem, och jag var så nyfiken. Så varenda kväll så ångrade jag mig för att jag var så rädd. Sen kom min barndomskompis och typ försökte trösta mig och sa att om man omringade sig med gosedjur på kvällen, alltså i sängen, så kunde inte vampyrerna ta sig in till en. Så då var det bättre. Tack, kompis. Nummer 10. Vilken egenskap är jag mest nöjd med? Alltså, det är lite ris och ros att vara så pratglad som jag är, faktiskt. För att det är superpositivt, för att man har lätt att lära sig känna nya människor. Alltså, det blir oftast inte den här stela tystnaden för att jag bara pratar på som en jävla pratkvarn. Och ja, jag bara går som ett race, liksom. Och det är skitbra, och man får ut mycket av det, samtidigt som jag får väldigt mycket ångest för att jag ibland hoppar ut så mycket grejer så att jag har ingen kontroll över vad jag säger. Så ibland kommer jag på mig själv efteråt att vad fan sa jag så för, eller det är verkligen ris och ros. Men jag är väl mest nöjd med den. Och fråga 11 då, vilken egenskap jag minns nöjd med, och det är samma sak där. Så det är samma på båda. Nummer 12, vill jag ha barn och när? Ja, jag vill ha barn. Jag vill ha många barn. Eller många barn, inte 10 unga kanske, men typ 3-4 stycken. Och det är ju ganska mycket. Och jag vill ha mitt första barn om typ 4-5 år. Nummer 13, vad lägger jag mest pengar på? Typ mat. Mat och kläder. Och det är så jävla dyrt när man går ut. Och när jag väl sätter igång, då kör jag. Så det är den brutala sanningen. Tyvärr. Men så ser det ut. Nummer 14. Hur imponerar man på mig? Alltså, jag blir jätteimponerad när jag ser så här folk som typ tar för sig, och så här, glada, så här, spralliga människor som typ så här, open-minded, liksom, och så här, tar alla för vad de är, och så här, glada människor som är glada på livet. De behöver inte vara intelligenta eller så här, värsta genier, utan bara så här, glada, härliga människor som sprider positiv energi. Då blir jag imponerad, faktiskt.
inte vad man fick för betyg i matte liksom. Det där har inte jag en chans. Nej, inte jag heller. Tänkte tur det. Nummer 15, vad är jag besatt av? Alltså jag är typ inte besatt av någonting, tror jag inte. Mobilen kanske, eller? Ronny? Ronny såklart. Jag är besatt av Ronny. Det är jag verkligen. Alltså, jag är den klängigaste flickvännen på jorden faktiskt. Nej men typ mobilen, Ronny och kaffe. Kanske. Nummer 16. Vad är min favorithögtid och varför? Alltså jag älskar ju midsommar. Det tycker jag är typ den bästa högtiden. Jag är alltid roligast på midsommar tror jag. Just för att det är så här sommar och man träffar ofta så mycket så här folk och alla blommor. Och... ja, och sen såklart färsk potatis. Nummer 17. Vilka fem saker klarar jag mig inte utan i mitt skafferi / kylskåp? Typ havregryn, bananer, kaffe och mjölk. Jag vet inte vad det är mer. Nummer 18. Vilka yrken har jag provat på? Mitt första jobb var på en bondgård när jag var 14 tror jag. Ute där vi bodde då i Strömmelösa. Och då rensade jag, för de hade typ bytt åkrar från potatis och morötter. Så jag var tvungen, för det fanns fortfarande kvar morötter vid potatisarna. Jag vet, det är så långsamt. Jag vet inte vem vill ha det här. Så jag orkar inte. Sen bondsnack. Kommer du med dina rötter? Nej, men... sätter morötter typ. och sen har jag, vad har jag gjort mer? Ja, just det, jag jobbade på torkkonferensen. Det är typ som ett event. Som, vad ska man säga? Det är så här, de har ett cirkustält och de har så här konserter och typ artister som kommer och så är det så här restaurangvagnar och typ man gjorde allt. Alltså man hjälpte till att resa cirkustälten, man stod i restaurangvagnarna och man städade och man höll ordning och typ målade skylt. Alltså man gjorde allt typ. Så lite så här eventgrejs. Och sen jobbade jag extra som receptionist på ett gym. Vad gjorde jag sen? Just det, telefonförsäljare var jag ganska länge. Sålde elavtal. Sen praktiserade jag på BikBok. Och provjobbade på ett café. Men jag fick inte det här jobbet. Det var dåligt. Nej, men sen jobbade jag på JC då. Och sen nu har jag börjat jobba på Elgiganten. Så det är det jag har gjort, om jag inte har glömt. Just det! Jag praktiserade på en, hos en florist också. Har jag gjort. Så det är det jag testar på i alla fall. Vad är mitt favoritgodis? Alltså jag är inte jättemycket för smågodis. Men om jag köper smågodis så är det typ sån här hallonchops. Jättesura men hur goda som helst. Och sen dragster älskar jag. Men det, man får så ont i tungan att man kan inte äta för mycket. Och sen typ mjölk, heter det mjölk? Ingen aning, jag kan inte godis. Det är ju positivt. Okej, men sen choklad, sånt där som man alltid klistrar ihop två, vet du? Nej, ingen aning. Kanske bara jag som gör det. Nummer 20. Hur såg mitt liv ut för 10 år sedan? För 10 år sedan var jag 10. Jag har väl listat ut nu. Ja, alltså jag tror inte det var så speciellt. Jag var ett barn som gick runt på skolgården typ. Med mina kompisar. Det var nog säkert en del killdramen också. Jag var ju lite killtokig. Även på den tiden så att säga. Jag spelade Sims, gjorde jag mycket också.
Det var min grej. Nummer 21, vill jag gifta mig? Ja, det vill jag. Absolut. Jag vill gifta mig på en vingård i Toscana. Jag vill verkligen gifta mig. Det ska vara precis så som jag tänkte. Så jag vill mycket. Eller ja, Ronny har lite press. Han vet att det kommer bli som jag vill i alla fall. Han har inte så mycket att säga till om. Nummer 22, har jag några smeknamn? Alltså, typ Johannes och Jojo. Det är typ det här. Så det är inte så... Jojo understreck Brasse. Ja. Det var min gamla hotmailadress på MSN. Nummer 23, vem berättar jag allt för? Typ... Ja, Ronny självklart. Och min storebror. Storebror. Nej, men Benjamin och Ronny. Berättar jag allt för. Nummer 24. Är jag allergisk mot någonting? Nej. Det är jag inte. Det kan gudarna förta. Det är kallt. Nummer 25. Vad är det första jag tänker på när jag träffar en ny person? Jag tänker nog ganska mycket på ögonkontakten. Om den vågar så här, ta ögonkontakt med mig. Och om den är framåt. Eller om den är lite reserverad. Eller så här. Det är nog det första jag tänker på. Och om den är bekväm eller inte. För jag är väldigt så här, hej! Nej, men typ så är jag. Och vissa kan tycka att det är lite läskigt att någon bara kommer och kastar sig på den. Men, och då tänker jag mycket på, eller jag känner av ifall att den tycker att jag är för mycket eller inte. Så det är nog det jag tänker på i början. Nummer 26. Vem skulle jag byta liv med för en dag? Men jag säger Selena Gomez eller Taylor Swift. Jag har en liten hemlig girl crush på de två. Tycker de verkar vara supergoda tjejer och jag tycker att de så här står för bra saker. Och de är sjuksnygga också. Och väldigt duktiga, tycker jag. Så då skulle jag vara bland de två. Nummer 27. Vilket annat land i Sverige skulle jag kunna tänka på att bo i? Alltså jag skulle jättegärna vilja bo i Italien någon gång i mitt liv. Så Italien då. Sen skulle jag säkert kunna tänka mig att bo i USA också. Om man har det välställt liksom. För det kan ju vara ganska tufft om man inte så... om man har lite knappt liksom. Men ett litet tag i alla fall skulle jag kunna tänka mig att bo där. Nummer 28. Om jag fick äta middag med vem som helst i världen, vem skulle det då vara? Ja, men det är ju givet Johnny Depp. Lätt. Alltså jag skulle lätt. Jag hade inte valt någon annan. Alltså Johnny. Rakt av bara. He's the one and only Johnny. Jag är väl så bra. Det kan jag klämma till. Nummer 29. Hur ser en perfekt dag ut för dig? En perfekt dag? Men det skulle ju typ vara att man... En dag bara. En dag går så fort verkligen. Gud vad svårt. Vakna utan väckarklocka. En solig morgon. Och äta frukost i lugn och ro. Sen typ träffa familjen. Äta lunch. Och sen god lunch. Och sen typ... dricka goda drinkar eller vin med kompisar på kvällen. Och det ska vara sol i alla fall. Sommar. Man kan ha barbent. Det skulle vara den perfekta dagen, tror jag. Faktiskt. Och ha riktigt jävla kul. Tycker jag är kul. Var kul. Nummer 30. Vad är jag mest tacksam för i livet? Ja, så det är väl klyschigt kanske. Typ att man är frisk. Att alla man har omkring sig är friska. Hyfsat åtminstone. Lite sjuk i huvudet bara. Men... nej men alltså att man har... det har man ju verkligen tur med. Supertråkigt svar kanske. Men nej men då. Att alla man har nära sig att de mår bra. Och att man själv gör det också.
So that's word. Japp, så där var min lilla videoblogg där. Det var första försöket, eller vad man ska säga. Men jag vet inte om det gick kalasbra liksom. Men jag är lite obekväm framför kameran och jag blir lite generad. Och vet inte riktigt vad jag ska säga ibland. Men jag hoppas att det gick att titta på. Och tack för att ni tittade. Så hörs vi kanske nästa vecka. Hejdå! Hej! Hej! Ja, hej hej! Hej! Om någon skriver hej, då kan jag svara. Då kan jag svara. Om någon skriver hej, vad gör du? Då orkar jag inte. Nej. Du vet. Du vet. Driver du? Nej. Oh my god! Gud. Jag ska inte avsluta det här. Har du några porer på näsan? Ja, lite. Mm. Ska jag ta bort? En liten. Nu är det inga klockor där. Ta bort.